Samsung Galaxy S2. Crème de la crème. Ny serie baserad på Sofie Farmans bok om modebloggaren Elsa. Nästa steg, starta coolaste modebloggen. Ja, på med palterna så kör vi. Eller av med dem. Fan är du? Förstår inte vad jag gjort. Elsas värld, premiär 3 november på TV3 Play. Det är dags för hembesök för våra singelföräldrar hos de kvarvarande singlarna. Men Martin får ett oväntat samtal från avhopparen Therese. Det är dags för ensam mamma söker.